Nedsatt fertilitet är en av vår tids stora utmaningar. Forskarna vet idag inte tillräckligt om de bakomliggande orsakerna. Men nu kan du och din partner hjälpa till att finna nyckeln till förbättrad fertilitet och kopplingen till långsiktiga hälsorisker. I samarbete med världens ledande forskare på området startar vi nu upp ett nytt forskningsprojekt, RUBIC. 5000 infertila par i Öresundsregionen ska bidra till att svara på gåtan varför vissa män och kvinnor har nedsatt fertilitet. Jag har arbetat i många år inom reproduktionsmedicin och träffat tusentals patienter som efter behandling har kunnat bilda familj. För många är det något av det största de upplever. Och vårt kortsiktiga mål i studien är att öka andelen som får barn efter behandling upp till 90%. På längre sikt hoppas vi att bli bättre på att förebygga ofrivillig barnlöshet. Forskningsprojektet utförs vid RMC, en av landets ledande universitetskliniker. Och hos oss får både mannen och kvinnan möjlighet att genomgå fullständiga hälsoundersökningar av en androlog och gynekolog. Alla provtagningar görs i samband med ordinarie besök vid Reproduktionsmedicinscentrum i Malmö. Äntligen har vi förutsättningar och resurser som gör att vi kan gå ner på djupet och finna nyckeln till förbättrad fertilitet och kopplingen till långsiktiga hälsoeffekter. Hela forskarvärldens ögon är på oss just nu. Om du och din partner vill göra den här resan tillsammans med oss, genomgå en grundlig fertilitets- och hälsoundersökning som ger fler par möjlighet för att bli föräldrar, hör gärna av dig till oss på Reproduktionsmedicinsk Centrum i Malmö. Tillsammans kan vi skapa liv, och er indsats är otroligt värdefull.